Jag testar att spela in det här alltså. Det här blir en ny YouTube-serie. Fall Guys med two Fall Guys. Two Fall Guys, episode 2. Så folk inte med henne. No. See you later, nerds. What is this? Hello. Is this? Hello, friend. Yes. Du är fan först! Va? Du är fan först! Ja, jag kom in först. My god, Emil! Du är Fall Guy! Jag fucking gjorde det för de andra vann. Jävla skitspel! Nej, jag är inte qualified. Jag håller på att kulla skiten nu. Nej! Nej! Jag la bort det. Nej! Kom igen! Nej! Ja, det är bra jobbat, Tim. Det är bra jobbat. Ja, taggar. Det är äpple, druva, apelsin. Äpple, druva, apelsin. Äpple, druva, apelsin. Äpple! Oh, okej. What the fuck is... Apple. Jag gör en 360. Åh, jävlar. Okej, kolla. Oh!